Oscar Sjöstedt och finansminister Magdalena Andersson debatterade i dagarna om regeringens senaste förslag om att lägga tak på besparande på ISK. Så här lät det. Många av dem har inte en förmögenhet på sitt ISK-konto. Jag tänker på alla de som har kämpat nu under covidkrisen i sjukvården. De har inga förmögenheter. Jag tänker på en vaktmästare som har kämpat ett helt långt yrkesliv men ändå har en låg pension. Eller en undersköterska som är ensamstående mamma och tar extra pass. Magdalena Andersson hävdar alltså att den nya skatten de vill införa på sparande inte kommer att drabba vanliga löntagare eller småsparare. Oscar Sjöstedt å andra sidan menar att det är en skatt på pensionssparande. Så vem har rätt här? Vi säger att en undersköterska insett att hon inte kommer få någon pension att leva på med Socialdemokraternas politik. Hon väljer därför att börja månadsspara med sina redan beskattade pengar för att trygga sin framtid och pension. Här har vi en sparkalkyl från Avanza där man kan se hur en sparande utvecklas över tid. Lyckas undersköterskan spara undan 1000 kronor av hennes lön varje månad så kommer hon ha strax över 3 miljoner kronor efter 40 år. Hon har då lagt undan en ganska stor del av sin lön för att få en bra pension. Och det är då Socialdemokraterna kommer in och roffar åt sig. Det är dessa småsparare och vanliga arbetare som slitit hela sina liv och som lyckats spara ihop en summa pengar att leva på som blir drabbade. Med mig för att kommentera detta har idag Oscar Sjöstedt som debatterade då mot Magdalena Andersson. Så du debatterade mot finansminister Magdalena Andersson om ISK. Magdalena Andersson menar ju på att den nya skatten på ISK enbart drabbar förmögna. Stämmer det? Ja, det vet vi ju inte, för vi vet inte vad det innebär, utan det Socialdemokraterna har presenterat är ju en harang av åtgärder som syftar till att öka beskattningen, och det finns många saker som jag stöder på där. Alltså, det grundläggande är någonstans att hon har ju inte förmågan att skilja på ditt och mitt. Pengar som ligger i det som kallas ISK, alltså investeringssparkonto, det är ju redan beskattade pengar så att säga. Det är ju människor som då går till jobbet varje dag, man får sin lön. Man betalar skatt på sin lön givetvis, och sen så sätter man undan en del av den lönen man får behålla i ett långsiktigare sparande. Många har ju det som ett pensionssparande också. Så det är ju redan beskattade pengar, och i den här sparformen vill de då, som är väldigt populär ska vi säga, det är 3,1 miljoner svenskar som nyttjar sig av det här. Den sparformen vill de då riva upp i grunderna, och det ser jag väldigt olyckligt på. Jag tycker inte vi ska trycka till människor för att de är strävsamma och flitiga och disciplinerade och ordning på sin privatekonomi. Jag tycker det är helt fel väg att gå. Så jag är ytterst besviken på finansministern och på hela socialdemokratiska partiet. Och vilka då är det som drabbas av en sån här typ av politik, tror du? Ja, det är ju alla som sparar för sin framtid, och som jag sa, många gör ju det som ett pensionssparande. Som regeringen tog bort möjligheten att pensionsspara privat, så använder många sig av ett investeringssparkonto för att pensionsspara långsiktigt och trygga sin ekonomiska framtid. Så är ju alla som försöker bygga upp ett sparkapital och göra sig något mer ekonomiskt fria. Och i dagsläget så är det 3,1 miljoner svenskar som använder sig av den möjligheten i ett investeringssparkonto. Och det är alla de som drabbas såklart, och i förlängningen så kommer det drabba folks pensioner då. Och varför tror du att Socialdemokraterna vill genomföra den här typen av politik där de gör det dyrare då för vanligt folk? Det är ju deras grundläggande ideologi helt enkelt. Det är oförmågan att skilja på ditt och mitt. Och det är ju benägenheten att aldrig kunna liksom prioritera i statsbudgeten utgiftssidan, där man kan liksom kanske prioritera ner vissa utgifter. Jag kan ju komma på rätt många bara på rak arm sådär. Och istället så ska man då hela tiden beskatta folket lite mer för att ha råd med mer och mer eller mindre onödiga saker på utgiftssidan. Hej allihopa, och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.